Hej allesammans och hjärtligt välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag befinner jag mig i ett kök och ni kanske känner igen det här köket, för dagens gäst är ingen mindre än den ikoniska, legendariska, otroliga Camilla Hamid. Välkommen! Eller, jag kanske ska säga välkommen till mig men, i ditt alltså, kök. Så kul att ha dig här och få liksom följa dina instruktioner. Du våldgästa inte, vet du, vi har en instruktion amerikanska som är dar dark, och det betyder mitt hem i ditt hem. Och det säger man till människor som är nära. Vet du vad vi kallar det i Sverige? Nej. Besöksförbud. När det var första advent så blev det ju julpynt i hela min lägenhet. Och idag är det andra advent och då blir det julbak. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Jag har en liten tanke idag. Vi ska inte baka ett recept, utan vi ska baka två recept. Oh, lyxigt! Mm-hmm. Men säg inte för mycket innan du vet reglerna, för att det är nämligen ett mystery recept. Oh. Och det innebär att vi kommer få ingredienser, men inget recept. Och det här är ett av dina recept kan jag säga. Så du kanske känner igen ingredienserna, men... Ja, jag hoppas det. Jag känner att vi kickstartar videon med det här receptet som är the mystery box. Oh, för att liksom se... Jag vill se vad det går för. Alltså, är det en tävling eller är det en gemensam insats? Nej, det är en gemensam insats. Och du tänker liksom att du ska vara till hjälp? Nej, absolut inte. Så då välkomnar vi in the mystery box. She's big. Alltså, storleken oroar mig, jag ska vara helt ärlig. Ja, alltså, och jag vågar inte lyfta på den, för jag vet inte om det är massa vätska och... Får man tjuvkika? Hallå? Vilken mysbox! Alltså, det är goda grejer. Det luktar strösocker, grädde, jordnötter, choklad, sirap. Så, ja, det är nog vaniljsocker kanske. Jag tror också det är vaniljsocker. Det brukar vi vara med. Har ni köpt vaniljsocker? Jag ser inga svarta prickar. Men det är okej, det kan låta som att det är vaniljsocker. Det är bara här samma från Bever Onus. Vad sa du nu? Det är skit. Vi har alltså ungefär 2,5 deciliter socker, vispgrädde, jäkla massa jordnötter, marabouchoklad, vanilj, socker, flingsaltsirap, ljussirap. Men det känns spontant hacka. Ja, det kan du få göra. Okej, det får jag. Så sköter jag resten. Okej, vad bra. Alltså jag tror helt ärligt att jag bara ska koka ihop sockergrädde, sirap, vaniljsocker. Jag tycker att vi gör så. Du hackar det där. Jag hackar det där, okej. Och jag kokar ihop det där till någon temperatur. Och vad gör vi med chokladen och flingsalten? Alltså jag tänker att vi kan ha en dekoration. Dekoration. Så det här ska bli en knäck? Jag vet att jag har ett recept som heter jordnötsbräck med mjölkchoklad. Och då är det så här, det tänkte jag en daim fast med massa jordnötter i. Och sen mjölkchoklad på. Och sen jordnötter på. Och sen flingsalt. Alltså det är ju alla ingredienser. Ja, det är det enda jag kan komma på som har exakt allt det här. Jag sa Rocky Road. Vet du om vi har fått de måtten vi ska ha? Det ska vi ha fått, ja. Men då... Vad lite det ser ut i den stora kastrullen. Så då ska jag alltså hacka nötter. Ja. Hur pass hackade ska det vara? Alltså jag tänker grovhackat. Grovhackat. Det här ska börja koka eller vad? Ja, exakt. Så jag ska ha i grädde, strösocker, sirap, vaniljsocker ner här. Och så ska det få koka till... Typ 100... Gud vad svårt. Vi kollar hur det ser ut. Så nu ska jag faktiskt bara låta det här koka upp på jättehög temperatur. Men gud, nu måste jag ta fram en plåt med bakplåt. Men gud, alltså, jag kan inte bara börja. Ge mig den här, om det är det jag tror att det är. Då ska man liksom bre ut den i ett jättetunt lager. Okej. Okay. I på en plåt med bakplåtspapper. Och sen ska den få stå i kylen i typ en timme. Du kan hacka mer jordnötter. Alltså jag är jätteorolig över temperaturen faktiskt. Så här blir det för hårt. Då behöver vi båda gå till tandläkaren. Då blir det pizzaflan. Ja! Lilla bakar. Så vet ni vet. Jajamensan. Men du hade väl någon samarbete med någon tandläkare? Ja, jag fixar aquadental alltså. Vid 145 så borde den vara perfekt. Vi chansar på 145. Ja. Men problemet med det är att det går väldigt snabbt. Alltså när det här stelnar skitsnabbt. Okej. Okay. När den har nått 145, alltså kanske till och med 143. Då tar man bort för att kastrullen är fortfarande varm. Exakt. Du kan få sprida ut skiten. Gud, det är så mycket som händer. Sen när jag häller, då går du direkt och sprider ut så mycket du bara kan. Ena vägen ska vara fyrkantig. Nej, det spelar ingen roll. Det här är bräck. Bräck ska vara rustikt. Bräck. Bara så tunt du bara kan. Känner man lite bräcklig. Skåning där. Men fan, det är göteborgarna som tar det. Ja, det är skåningarna också. Ni kan. Nu måste vi vara vuxna. För det här är varmt. Nu, 144. Okej, nu kör vi. Vi måste vara vuxna alltså bara. Sen mamma. Nu är den på 100. Okej. Okay. Så snabbt du bara kan. Håll i. Oj, du skvätter väldigt mycket. Förlåt. Jag klarar inte så mycket konstruktiv kritik. Jag är oxe och skåning. Ut med skiten. Bra! Där ja. Fan!
fan, det är ju jättefint. Nej, men vi skulle ha haft jordnötter i. Men vi kan ha på det nu. Nu? Ja, så okay. Lugnt och sansat. Men okay. Ingen håll den. Okej, okay. Det här är jättegott. Oj, det har redan stelnat. Ja, så vi häll på jättemycket så bara trycker vi ner det. Så okay. Lugnt och sansat. För det är fortfarande mjukt. Ja, nu vet du vad, jag bara sådär. Varför skulle vi ha så jäkla mycket jordnötter? För det ska på sen också. Varför backar du sen? Ja, men alltså det här. Och okay. Eftersom att du har brett den så jävla tunn så kommer det gå jättesnabbt för att stelna. Men du sa ju att det skulle vara så men... tunn. Jag kanske litar på dig. För så här, jag är dålig på att ge instruktioner. Det finns en anledning till varför jag inte jobbar som lärare längre. Okej, okay, in i kylen. In i kylen. Och sen så kommer vi smälta chokladen sen det här har stelnat. För man får inte smälta chokladen för tidigt. Fattar fröken. Okej, jag vet inte riktigt vart Felicia tog vägen. Men tanken är att den här jordnötsbräcket ska stå i kylskåpet i minst en timme. Och vi ska göra pepparkaks cheesecake. Hej. Hej. Kommer du med lilla mellanmålsvagnen? Ett skepp kommer lastat med en pepparkaks cheesecake ja. I miniformat. Shit, vad rädd jag blev. Fan, det kanske är... Och jag fångar den jäveln. Så här ser vi då en cheesecake med pepparkaksbotten. Exakt. Så vi har pepparkakor. Och här har vi... Färskosten. Färskost. Mycket färskost. Jag tänker att vi har länkat alla recept i beskrivningen sen till Camilla. Och cheesecake-filmingen är då smaksatt med vit choklad. Mm, och det blir väldigt trevligt. Mm. Tillsammans med den salta kolatoppingen. Åh, kolatopping. Frysta lingon. Ja, men så det där är så trevligt. Alltså den enklaste cheesecake man kan göra. Den bakas utan ugn och den är klar direkt. Så man smakar en pepparkaka. Ja. Jag tycker. Blir det bara 2 gram mindre då? Ja, men pepparkaksbotten, men det är okej. Okay. Men du, jag tänkte på dig. Det här hatar ju min mage. Jag är ju både glutenkänslig, laktoskänslig, stressmage, inflammationstarm. Och du har ju lite samma skit. Ja, jag är laktosintolerant. Inte det bästa när det kommer till det här jobbet. Nej. Men dels, vad jag gör, jag köper ju mycket laktosfritt. Men sen har jag alltid laktostabletter ja. I väskan. Det är som att jag... Men en sak som jag har märkt. Mm. Alltså grejen är, det är så lätt när man har en så här lite känslig mage. Mm. Att man börjar utesluta allt och ingenting. Mm. Men... Jag har hittat en liten mellanväg. Okay. Dels att äta regelbundet, det är också svårt när man är stressad. Men också att liksom, och sen, om jag är fikasugen, då äter jag det när jag är sugen. Jag sitter inte och småäter hela dagen. Nej. För då dels så blir det inte lika gott, nej. Och så får jag ont i magen. Exakt. För det är faktiskt en fråga jag fått från Instagram. Det är att hur ska man göra nu till julen när det är väldigt mycket godsaker och väldigt mycket sötsaker. Men ens mage hatar det, men man vill fortfarande kunna äta lite gott. Alltså många är ju så att de typ äter inget sött under hela året. Och sen när det är dags för en högtid som typ jul så bara trycker de. För jag har verkligen en livsfilosofi. Jag får fika varje dag. Mm. Och när man har så, och när man är så mycket bland bakverk som jag är. Det blir inte en speciell grej. Nej, exakt. Utan nej. Jag äter det jag är sugen på. Mm. Men jag kan också ha kylen full av bakverk och inte bry mig. Exakt. Om jag inte är genuint sugen. Alltså om det är något som gör en stressad och som gör att man får ont i magen. Då är det att man först förbjuder sig själv. Och så vill man ha jättemycket. Sen hetsäter man. Och då men det är alla de här reglerna och begränsningarna. Exakt. Och när man sätter en liksom, etikett till mat som dålig mat. Eller cheat exakt. Day eller cheat meal. På Nyhetsmorgon måste så pratar de faktiskt om med barn. Att man ska inte belöna barn på vissa dagar med godis. Just för det. Då blir godis som en grej som man bara får speciella tillfällen. Och då blir det så att man kan få hets, hetstrycker istället. Att man bara... Sprid ut det lite. Så då blir det heller inte samma det här glorifierandet av sötsaker. Exakt. Utan det är mer en grej som finns. Som man kanske tar när man är sugen på det. Äter man det exakt det som man är sugen på. Då kommer man inte sukta efter något annat. Ja. För då, är det liksom, då har man nöjt sig. Ja. Jag vet att har man levt ett helt liv. Där man har förbjudit sig själv saker. Mm. Alltså man måste också vara beredd på att övergångsperioden. Är jobbig. Den är jävligt jobbig. Speciellt också alltså, när man har levt med föräldrar som har en form av ätstörd syn på mat. Och så den och perioden är, alltså du vet, man kommer hetsäta. Ja. Man kommer, alltså det är jättetufft. Men tar man sig bara igenom det och är konsekvent. Och bestämmer sig för att all mat är tillåten. Mm. Då kommer man komma till andra sidan. Där all mat är bara mat. Exakt. Och ingenting annat. När vi ändå snackar om magen så vill jag passa på att säga att det här inslaget i den här videon är i samarbete med Quicktest. För jag gjorde nämligen ett litet enkelt blodprov i mitt finger, skickade iväg ett litet test till dem och fick tillbaka ett resultat på vad jag är överkänslig mot i min mage. Så kolla här. Tack så mycket Felicia, jag hoppas att bakningen går bra. För några veckor sedan så gjorde jag ett matintoleranstest med Quicktest. Och vad Quicktest är att det är en tjänst som erbjuder hemmatest för att se om du har någon form av matintolerans. Det här är en helt godkänd produkt så ni behöver inte oroa er. Och det ni enkelt gör är att ni går in på Quicktest hemsida via länken i min beskrivning. Beställer hem ett test och det är alltså ett stick i fingret. Så antingen kan du göra som jag och ta hjälp av min kompis Alexandra. Mm.
Okej, det var verkligen inga problem överhuvudtaget. Och som ni såg så var det ju verkligen inga problem. Jag hade ju verkligen byggt upp en rädsla för det här sticket. Men nemas problemas. Och sen så bara la jag det här försegningsbara kuvertet på brevlådan. Och nu har jag ett resultat. Så här kan då testet se ut. Det är olika sidor där det står flera olika ämnen som man kan vara, eller flera olika maträtter också, som man kan vara känslig mot. Det första som mitt test har visat känslighet mot är bakpulver, men den är låg, men ändå känslighet. Nästa sida har vi en mycket högre känslighet mot komjölk. Och det som förbryllar mig mest, en låg känslighet mot apelsin. Alltså citrusfrukter överlag är jag tydligen lite känslig mot, och det är inte någonting jag verkligen har funderat på eller märkt av. Nästa sida har vi en låg känslighet mot fårmjölk och ris. Och på sidan efter det en rätt så medelhög känslighet mot jäst. På sidan efter det citronsyra. Jag undrar vad den här känsligheten kommer från. Och här kan ni också se då vad jag ska avstå från. Typ lammkött, fårmjölk, derivat och fårost. Det är jäst, pizza, bakpulver, jäsprodukter såsom bröd och briocher, rispasta, risling och puffa ris och ris som ingrediens. Så jag är också överkänslig mot ris. Jag tycker det är lite orättvist faktiskt. Jag visste sedan tidigare om det här liksom med jäst och mjöl och ris och allt sånt där. Min mage alltid känns som det. Men alltså citron och apelsin, det var ändå nytt. Lite rikare när det kommer till lärodom om vad min mage klarar av. Och är du intresserad av att se vad din kropp kanske inte klarar av lika mycket och kanske börja utreda din mage, så kan du enkelt beställa hem ett test via Quicktest. Jag har också en rabattkod som är Felicia20 som du kan använda för att beställa hem ditt test, men mer info står i beskrivningen, länken är där nere, koden ännu en gång, och nu tänkte jag överlåta dig igen, Felicia, och dig Camilla, att fortsätta baka. Tack Felicia för den informationen. Som sagt, mer info finns i beskrivningen. Tillbaka till pepparkaks cheese. Kicken. Alltså det är så till fint tycker jag. Du har alltid glutentabletter i din väska. Jag har alltid laktostabletter. Men det är just det så vi är det perfekta paret. Jag vet. Vi behöver ingen annan. Minus på minus blir plus. Ja. Det mest effektiva sättet att smula pepparkakor på, det är matberedare. Men alla har inte en matberedare. Nej. Då tar man en liten ziplock bag. Ziplock bag. Så bara ner med allt här och mosa skiten ur dem. Med knytnäven. Alltså, vet du vad? Har du något du är arg över? Så kan du nu ha nu jag har något jag är arg över. Snälla, vad så under tiden jag kommer jag smälta vit choklad över ett vattenbad. Så nu har jag tagit ut all min ilska på de här pepparkakorna. Fantastiskt, jättebra smula. Tack så mycket. Och nu ska det där bara blandas ihop med det smälta smöret i en bunke. Underbart. Så då har jag min lilla pepparkaksmör. Kompott. Men nu ska vi fylla våra söta små burkar, våra mason jars. Yes. Med sån här botten för det alla allting ska i. Och här får man, det där, det som jag tycker är skönt med de här, det finns liksom inget rätt eller fel. Okej. Okay. Du lägger precis så mycket eller lite. Det här känns väl rätt jättefint. Bra? Ja, 100%. Vet du vad jag tycker? Det är alldeles för lite egentligen, alltså man har ju då knäcken och kolan på julen, men det är inte så mycket efterrätter. Nej, det är sant. Tårtor, paj och sådana saker. Men nu inför vi det tycker jag. Så det här bara det är perfekt. Alltså jag ser framför mig hur fint det här kommer bli. Och nu ska vi göra cheesecake-fyllningen. Varför jag smälter chokladen i början är för att den ska hinna svalna lite. Mm-hmm, för om man tar den smälter. Exakt, eller det som kan hända är också att när det här är lite varmt och det här är superkallt, då blir det bitar av vit choklad, men man vill ju att chokladen ska komma in och inkorporeras. Det är som när man lägger i äggulan i carbonara. Ja. Det får inte kokas. Tack. Men det som ska göras nu är att vi ska vispa ihop. Oj. Nej, det är inte. Det var mer efterreaktionen. Men det ska vispas ihop med grädde. Och det som händer när man vispar... Har vi en vispar, visp? Ja. Tänk att jag har det. Nej, men inte den. Vi måste elvispa oss igenom den här utmaningen. Camilla, jag vet ju, du firar inte jul. Nej. Men om du hade fått önska dig någonting kring jul, juletider, vad hade du velat ha då? Jag är jättesugen på en... Nu kan inte jag uttala det här. Jackmus? Jackmus? Jackmus. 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 Alltså, de har ju såna svarta väskor som är lite mindre. Men de... du menar inte de som jo, är... Jo, nej, inte, nej, de är pyttesmå. Du vet, den som är lite större bara. Ja, de är inte samma modell. Den där med lilla handtagsmodellen och long strap. Ja. Svart. Ja. Nyckeln här, vispa tills det blir riktigt tjockt och krämigt. Kolla på det här. Grejen är så här, det man ska komma, nu måste man vara lite snabb. Så vi häller i det och så börjar vispa direkt när du har hällt allt. Okej. Snyggt. Tänk dig, det är liksom tre ingredienser.
vi bara sätta ihop den här. Mm. Ett litet lifehack för att få snygga efter ett ja. För att om man klickar i, då blir det så ganska kletigt på kanten. Mm. Det vill man inte ha. Vi så. Ja, så att man verkligen får den här lyxiga känslan. Får jag testa? Ja. Själv använder man bara en plastpåse som man klipper hål i. Och hur brukar du gå, Felicia? Åt helvete. Ja. Men det är också därför jag inte bedriver. Men alltså spritspåsar hittar man ju på Ica Maxi. Till och med din twist-teknik är så himla fin. Åh, jäklar! Det var så enkelt. Det gäller att inte hålla på att flytta på handen. Det är så. Zoop. Och sen inte heller trycka, alltså dra upp den, utan man låter den stå kvar i den positionen som man hade den. Jag kommer lägga kolan i en spritspåse också. Men snälla, lite mer fyllning. Och det till den här, efter, man kan koka egen kola. Vet du vad vi klipper in där? Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Och nu antar jag att det är bara att toppa med frusna lingon. Nej men alltså, den här idén Camilla var något av det mest. Men det är också tack vare dig. Tack vare mig? Ja. För jag har cred. Ja. Jag har inte gjort någonting. Det här kommer heta Felicias pepparkaks cheesecake glas. Men gud, och Felicias vitlöksbröd som hon snodde för TikTok. Baby, provsmaka nu. Jag måste bara hämta. Nej men alltså, vi smakar på nu, eller vi har ju våra flan också. Ja, ska vi göra så här? Att vi smälter chokladen. Oj. Vad tycker du? Ska vi smälta chokladen? Aha. Och ju klart, och så dukar vi upp. Allting. Och sen hugger vi in. Sen hugger vi in. Ja. Så nu har då Camilla smält choklad, som ni ser. Och det här ska på vårt jordnötstäckebräck. Exakt. Jordnötstäckebräck som vi har tagit fram ur kylen medan våra cheesecakes står i kylen. Och det som är bra när den är så här kall är att chokladen kommer svalna väldigt snabbt. Nej men alltså Camilla, we are almost finished. Alltså det här ser så gott ut. Men det här var ju egentligen så himla enkelt. Ja! Jag kommer ihåg receptet, att om det väcker mig i natt, jag kommer komma ihåg det. Jag lovar. Vad är planen nu? Vet du, nu ska vi bara skära upp det. Hör du här? Jo tack, jag hör. Får jag mata dig min älskade vän? Trevligt ju. Det är ju inte, alltså det är ju gott. Mm, det är ju faktiskt väldigt gott. Säg något. Vi har bakat två superenkla julbakverk. Mm. Vi har dels julgodis i form av jordnötsbräck. Wow. Daim-ish. Fast med jordnötter och mjölkchoklad och lite flingsalt. Och sen har vi Felicias... Så daim on crack. Exakt. Och sen har vi Felicias pepparkaks cheesecake i glas. Med så här smul, med smör i, vit choklad, cheesecake, salt, kola och lingon. Vet du vad den ser ut som nästan? Nej. Har du sett dem på TikTok med alltså fake ljus som efterrätter? Den ser nästan för bra ut. För att vara på riktigt. Vad trevligt. Oh. Och jag har tagit mina laktosstället. Ska vi äta från alla samma? Ska vi det? Okej. Okay. Eller gillar du inte att dela? Jo. Då måste man få alla lager. Oh. Oj. Jag fick mest topp. Skål. Mm. Oh, jävla. Oj. Mm. Du kan ta en egen sen. Jag går så längs ryggen. Väldigt gott. Oj. Mm. Jag vill inte dela längre. Tack. Gud, och det var inte så söt heller. Det var jätte. Det är god, Himla. Mm. Nej men alltså det här har du gjort så bra. Vad hörde du? Men Givi. Nej, alltså snälla. Givi. Det är Felicia. Gumman. Receptet finns under videon, eller hur? Alltså båda receptet finns under videon. Ni måste göra det här. Camillas YouTube, Camillas Instagram, Camillas bankinfo. Nej. Men alltså det här var så kul. Men jag har en liten julklapp till dig. Va? Vänta lite, jag har en liten julklapp till dig. Nej, va? Är det en Jacquemus-väska? Nej, skojar. Ja, precis. Det är en Jacquemus-väska importerad från Paris. Här har du en liten julklapp med sånt som jag tycker är nödvändigt. Oh my god, det här är den svenskaste grejen man kan få ever! Det är väldigt jul! Alla din asken! Alla din asken, den är obligatorisk. Oh my god, vad snäll, och det är massa bra... Gud, det här är, alltså, jag är så tacksam. Det här är verkligen den bästa presenten jag någonsin kan få. För jag har alltid slut på plastfolie. Alltså det här kommer jag alltid använda. Ja, jag vet, för det jag kände. Åh, jag älskar, och den är alkohol. Såklart. Vad snälla du. Klart jag tänker ibland. Alltså det här är den bästa presenten jag någonsin har fått. Nej. Jo. Hade du lagat en Jacquemus-väska där? Ja, alltså då hade jag blivit glad. Ja. Men alltså, det är också inte inom rimlig nivå för vad man ger varandra. Jag vet alla vad tomter kommer. Men alltså tack snälla Felicia. Du var så lite så. Tack så jättemycket för att du ville baka med mig. Tack för att du ville baka med mig. Hoppas ni tyckte om den här videon. All info om quicktest, alla recept, Camillas kanaler, down below. Vi ses ju nästa söndag igen och det blir lite pakettips. Oh. Kan du säga om du ska handla något till mig? Kan du kolla på den videon? Ja, men jättebra faktiskt. Ja, jag älskar när folk bara är straight forward med vad de vill ha. Jag vet redan om du vill ha. Ja. Super. Ha det så bra. Puss på er. Hej.
Ja, nu vill jag mest se liksom, om du pratar. Nu pratar jag. Och nu pratar jag. Och jag går lite. Ja, jag går också iväg. Ja, vad bra. Och så? Hallå, hallå stöken. Hallå ja. Stöken. Det var grejen. Men det där vita pulvret är... Fan, det var mitt. Vad är vanilin? Bäveranus. Bäveranus? Nej, det är en pavlova. Va? Den har jag glömt att jag har gjort. När var det? Förra veckan. Vi båda har ju problem med magen. Tarmgänget. Ja, tarmgänget. Woohoo! Nu får du ha en sån egen logga. Tarmgänget. Tarmgänget, en bulle om dag. Var inte bräcklig nu. Bara en av oss kan vara svag. Oj, jag hade den här axeln. Ja, jag trodde du bara ville känna på mina muskler. Jag bara... Också så att jag bara... Så här. Mm? Det effektivaste sättet. Gud. Nu får du lugna ner era jävla skärmen. Nu får vi ta bort den här. Vad fin du är när du står där och bara bakar. Mm. Som en liten bakängel. Åh gud, alltså.